Tänk att jag trodde att vara frisk innebär att ha en smal kropp, äta sallad och göra rätt. Jag trodde att vara frisk behövde innebära att vara perfekt och därför var jag livrädd för att ta steget till att bli frisk. När min kropp blev större var den för stor och när den blev mindre var den för smal. Och jag ville bara hitta rätt sätt att veta att jag gjorde rätt. Jag ville vara garanterad att om jag nu ger mig in och blir frisk kommer jag fortfarande få se ut på ett visst sätt. Att det är enligt mina regler. Eller för det är väl det sättet som enligt samhället är rätt. Att vara frisk, att vara hälsosam. Om jag bara hade förstått tidigare att det inte fanns ett rätt sätt utan att jag behöver hitta mitt sätt. Jag behöver hitta det sättet som passar mig. För mig handlar det om att låta min kropp förändra för varje dag till en form som den mår bäst av och äta det den ber mig om. Ena dagen kan det vara något helt annat än vad det är nästa. Och vi är alla på olika platser i livet, olika tider. Men vi har de förutsättningarna som krävs för att bli friska idag. Det är dig själv. Du har precis all den kraften du behöver inom dig. Våga, våga, våga ta hjälp. För att det är ovärderligt. Men kom ihåg att det du behöver är vila. Det är du. Det är du som behöver göra jobbet. Det är du som behöver landa i vad som är viktigt för dig. Hej och välkomna tillbaka till en ny video med mig, Hilda. Idag så blir det en What I Eat in a Day. Inte alls mycket planerat, jag ska bara vara ute i trädgården. Jag har precis ätit min frukost, jag har morgonyogat lite och bara tagit lugn. Jag tänker, ni får hänga med på den här dagen. Resten av familjen kommer, så får ni bara hänga med. Let's do Saturday! Och då kan man ju fråga sig självklart, men Hilda, vad gjorde egentligen att du bestämde dig för att bli frisk? Jo, det ska jag säga. Här inne ska det komma höns. Vad börjar då? Nu har mamma Astrid och Siri kommit hit och vi ska åka till stan och äta lunch där inne. Så det blir väl kanske något buffé, jag vet inte riktigt. Vi får hänga med dit. Det som avgjorde att jag kände att nej, vet du vad, jag tänker inte leva så här längre. Det var att jag insåg att jag tänker inte vara 80 år, sitta på min dödsbädd och känna att okej, jag ångrar hela mitt liv. Jag ångrar att jag inte fick bli kär, jag ångrar att jag inte kunde skaffa familj, jag ångrar att jag höll mig liten. Jag ångrar att jag aldrig fick jobba med det jag drömde om, jag ångrar att jag var dryg, jag ångrar att jag var kall. Jag ångrar att jag stängde av mina känslor, jag ångrar att jag inte tog hjälp. Jag tänker inte leva med ånger, för jag har levt med tillräckligt mycket ånger av de år som jag inte har njutit, av de år som jag har hållit mig själv liten, av de år som jag har hållit mig själv sjuk. Och det är klart att det är så läskigt att ge sig in i att våga bli frisk, men jag kände att det var så mycket läskigare att vara fast i ett liv där kalorier var viktigare än minnen, där mina systrar knappt spelade roll, där min familj och de jag egentligen älskar helt plötsligt var obetydelsefulla. För mig var det så mycket läskigare än att testa mitt sätt. Jag visste att ingenting kunde vara värre än att vara fast i det jag hade hållit mig i så länge. Vi har varit och pizza idag, supergod. Har vi haft besök här typ sen dess. Och jag blir riktigt glad här. Och sen ska jag sova. And you hitting all the angles and you looking like a star.